varit väldigt så hej här nere kring den här matchen. Och om den överhuvudtaget skulle bli av. Och just nu är bara egentligen dagens förslag att de svenska journalisterna och vi andra från radio och TV kommer hem och journalisterna och kommer hem. Åskådare finns det än så länge inga. Om man inte undantar några ett 50-tal som har kommit in på bort långsidan. Det är en av de mest originella landskamps ramar jag har sett. Och jag tror inte att han ska överväga utan att han har lyckande här. Landskampen som har sagt att man inte märkte det någonstans egentligen. Vi visste kanske inte om det skulle bli något. Nej, precis som du säger, det är ju ytterst få åskådare här att titta på. Och i sig har de en pasta idag som gör att man spekulerar att det är många som är hemma och ska äta innan de kommer på fotbollen. Men vi måste återkomma till spelet och titta på den här matchen från svensk sida och hoppas att det kommer att se bra ut. Det svenska laget ska ställa upp som annonserat och som ni väl har sett i tidningarna idag. I mål då Thomas Ravelli. I backlinjen nummer 2 från höger då, Roland Nilsson, nummer 3 Glenn Hussein, nummer 4 Peter Larsson, nummer 5 Stefan Schwarz. På mittfältet nummer 6 Anders Lindbar, nummer 8 Claes Ingesson, nummer 7 Glenn Sörenberg och nummer 9 Joakim Nilsson. I anfall nummer 10 Stefan Lindqvist och 11 Stefan Pettersson. De har alla. Domaren är inte alldeles fel ute där. Nej, det såg ju... Det såg lite knepigt ut faktiskt, va? Och i och för sig faller han snyggt, va? Och om vi får titta på reprisen kanske så kan vi kanske göra en bättre bedömning på den. Vilken repris höll jag på att säga? Jo, det kommer den. Men först efter han har fallit. I alla fall nummer 5. Serrar, en av hjältarna från Afrikamästerskapet. Som slår bollen i mål för 1-0 för Algeriet. Och då har det gått 14 minuter. Och det är alltså det första anfallet som de når med vårt straffområde, in till vårt straffområde. Ja, det är sant. Det var ju en riktig kalldusch för Sverige, helt klart. Vi har ju fört matchen och dominerat den så här långt. Men det är sånt som händer. Det är kontringsspel och en sån här chans dyker upp och det blir kanske en oturlig fällning. En attack med ena handen och drog i honom och sen också fullföljde. Där har ni där och sen fullföljer med den här fällningen. Och då har vi en minst lika klar straff som i första halvlek. Ja, men framförallt här gör han ju bra som vi pratade om i första halvlek. När han utmanar motståndaren och med sin snabbhet så kommer han till. Det är Stefan Svart som har lagt upp bollen för straffar. Och som skjuter den i mål. Och som därmed gör sitt andra landskampsmål för säsongen. Och det stod det kännas som en lättnad inte minst för Olle Nordin. Att ha fått en balans igen i den här matchen. Och det måste ju också tvinga Algeriet till ett något mer positivt spel. Stefan Schwarz alltså och inte Peter Larsson som vi vant oss vid att se som straffläggare annars i landslaget.